Så, Figuren här visar ett trädiagram. Sofie tror att både X och Y är 0,1 och Peder tror att X är 0,3 och att Y är 0,6. Har någon av dem rätt eller har båda fel? Förklara! Och Då ska vi titta på det här. då. Och Om vi börjar med värdet för X. Om vi har då här någonting som ska inträffa så har vi ett alternativ här då och ett alternativ här. Vad som kan hända. Och Totalt sett ska sannolikheten bli 1. Så summan av de här två ska bli 1. Så Det betyder att x är lika med 0,1. Så här har Sofie rätt. Så Vi skriver svar. Sofie har rätt. när hon säger att x är lika med 0,1. Sen ser vi då att om vi kommer hit ner så har vi då att någonting händer här med en sannolikhet på 0,7 eller att det händer det här med sannolikheten 0,3. De här två tillsammans är också 1 och det stämmer ju. Och likadant här, de där två, för här befinner vi oss här och Antingen händer det eller så händer det här. Nu har jag missat den här lilla bollen här längst ner. Så Så den plus den är också 1 och det betyder att y är lika med 0,6. Och Det betyder att Peder har rätt när han säger att y är 0,6 men har fel när han säger att x är lika med 0,3. Så Peder har rätt när han säger att y är lika med 0,6. Sådär.